där med bilder, ja. Det är svårt. Hur många bilder kan man ha i den? Hur mycket har jag i molnet och hur får jag tag i det? Det är för mig en gåta faktiskt. För inte så länge sedan så sparade vi ju våra bilder i såna här fina fotoalbum. Men idag när det har blivit så enkelt och kul att ta bilder med sin telefon, då är det lätt hänt att bilderna stannar just i telefonen. Och vad händer då om telefonen går sönder eller om man tappar bort den? Man vill ju för allt i världen inte förlora sina bilder. Om jag säger moln, då kanske du tänker på det där vackra fluffiga som är på himlen ibland. Men ett moln är också ett begrepp för ett lager där du kan lagra dina filmer och bilder. Vi har tidigare pratat om hur internet fungerar och vad en server är för någonting. Ett moln är en slags server. Ett lagringsutrymme där dina bilder och filmer förvaras. Och nyckeln till det här lagringsutrymmet är ditt personliga lösenord. Och det finns flera olika lagringsutrymmen, eller molntjänster som det ju också kallas. Och några exempel är Google Drive, OneDrive, Dropbox eller iCloud. Behöver du bara lite plats, då kostar det ingenting. Men behöver du mer plats i lagringsutrymmet så kan du köpa till det senare. Och en bra sak med att spara sina filmer och bilder i molnet, det är att de finns kvar även om du skulle tappa bort din telefon. Och glöm inte bort att säkerhetskopiera din telefon regelbundet så att lagringsutrymmet här fylls på med dina nya filmer och bilder. Så leta efter inställningen automatisk säkerhetskopiering i din smarta telefon. Beroende på vilken telefon du har så finns det olika typer av såna här lager eller moln då som det kallas. Be någon som känner till just din typ av telefon som kan hjälpa dig och visa hur man gör. Det finns också andra sätt att spara sina filmer och bilder på. Om du till exempel lägger ut någonting på Facebook eller på Instagram, då kan du nå de bilderna utifrån från en smartphone eller från andra datorer. Men kom ihåg att när du publicerar någonting på sociala medier, på Facebook eller Instagram till exempel, då äger företagen rättigheten att använda dina bilder precis som de vill. Så det gäller att tänka igenom noga vad man vill publicera i sina sociala medier. Väldigt bra bild. Skådespelaren. Men hörni, var det inte bättre förr med såna här riktiga, rejäla, fina gamla album med bilder i? För om ni som jag tycker om just att ha album och bläddra i, eller kanske såna här fina foton i ram som man hänger upp på väggen, då är det faktiskt hur lätt som helst. Det finns massor med appar man kan ladda ner. Och så när man är nöjd med sin skapelse så skickar man in det på framkallning. Och så kommer det tillbaka som ett fint album inom en vecka sådär. Eller en förstoring om det är det man vill. I Google Play eller i App Store som finns i alla smarta telefoner så hittar du appar för foton och fotoalbum. Ja, och nu när du ändå är igång och laddar ner appar i Google Play eller App Store, passa på att ladda ner en app för filmredigering också. Ni vet, man kan lägga till musik på bilder eller filmer man redan har och göra något kul av det. Här kommer Pippi Långström. Shula hepp, shula hopp san sa. Det finns massor av appar att välja bland. Jag tar den här. Så, går jag in på den. Så går jag till mitt bibliotek här. Väljer i min kamerarulle. Tänker jag ta lite bilder som jag tog här i. Jag hade en liten paus. Hitta någon konstig docka där ute kan vi lägga till. Ja, så får det bra. Lägger jag till dem. Och sen så lägger jag på lite musik. Och den har vi här. Då tar jag till exempel... Ja, vi tar den där. Så, den får det bli. Så lätt är det när jag gjort en film.
kan man skicka det till någon kompis eller vad man tycker. Jag tror jag faktiskt ska skicka min till Simon. Vilken bild! Oj, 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 oj. Det här med molntjänster och filmer och bilder kan vara lite krångligt i början. Men ha tålamod och fortsätt att testa dig fram. Och kör du fast, ja, men hör av dig till ett bibliotek, en förening eller ett studieförbund. Eller så kanske du har en vän eller släkting som kan hjälpa dig att komma igång och spara dina filmer och bilder på bästa sätt.